Hallå där, Johan Falk heter jag, mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Här är en liten tilläggsvideo till Krut som man kan spela in videor med på sin skärm. Och det är ju jättefint, men de här videorna blir jättestora ibland. Och det finns sätt att göra dem mindre. Det bästa sättet att göra dem mindre är att bara spela in så pass liten area som du behöver på ditt, vad heter det, din skärm. För att liksom, varje pixel tar plats. Men du kan också sänka bildkvaliteten. Vanligtvis så behöver man inte ha liksom perfekt kvalitet på det man spelar in. Det kan du göra så här. Du går, öppnar Krut och sen går in på menu. Det är det engelska ordet för meny. Och in på inställningar. Så kan man sätta encoding quality här till säg 0,5. Det räcker ganska bra ändå. Och säg recording frame per second 10. Så tar den in 10. Sätt ska vi titta på här också. Så tar den 10 bilder per sekund. Och det räcker, när du gör skärminspelningar räcker det alldeles utmärkt. Jag menar, det är så snabb är det förmodligen inte. Så, vi kan ju se hur stora de här blir då. Här kan du också ändra var någonstans filmer sparas och sånt där. Stänger där. Och sen så tar vi och sätter inspelningsutrymmet här. Sätter musen där jag vill börja, håller in kontrollknappen, spelar in alltihopa här. Så. Och det här är alltså vad då, 800 gånger 600 ungefär. Sen spelar vi in. Så, och så räknar jag till 5. 1, 2, 3, 4, 5. Och så väntar jag lite till, för jag tänkte att jag ska fånga 10 sekunder. Så här, så har vi någonting att jämföra mot. Så, stopp. Coding video, det gick rätt så snabbt där. Hade det varit 10 minuter så hade det tagit längre tid att spara ner den här filmen. Här ska vi se movie. Den är 6,5 megabyte och hur lång är den här nu då? Det syns inte där. 12 sekunder. Där var jag. Kul. 12 sekunder, 6,5 megabyte. Vi kan ju kolla in kvaliteten på den här bilden också. Så, och så räknar jag till den. Här ser att det är lite brusigt runt texten. Det är typiskt så här JPEG-artefakt. Det här ser ganska fult ut faktiskt. Så sämre kvalitet än 0,5 vill du nog inte ha. Ja, det här är inte perfekt. Det är det inte. Men det är ett gratis program. Det kan man vara glad för ändå. Så, hoppas det var lite användbart. Vi ses i en annan video. Hej då!